Välkomna till Norge! Eller det som återstår av det. Just nu så är enbart Nordnorge som vi behöver bekämpa tillsammans med den tillfälliga huvudstaden Narvik. Vi har 4 brigader redo för anfallet. Det finns egentligen bara ett problem med det. Och det är att fienden har brutit sig ut här och även mot Luleå. Det är i och för sig inte världens största problem. Men eftersom vi har reducerat... Där fick vi faktiskt tillbaka en brigad. Så den behöver föras upp till... De här 3 brigaderna behöver föras upp till stridsområdet omedelbart. Så att vi sedan kan ta Narvik. Som ni ser här så är vår research aningen obalanserad. Så vi ska flytta fokus här. Vi ska se till att vi forskar fram Landsverk L60. Och anledningen till att vi ska göra det ligger sen så ska vi också få se den här. Jag behöver nog forska fram Maintenance Company också. Anledningen till att vi reducerar våra kompaniers antistridsvagnskapacitet är för att vi ska så snart som möjligt försöka skapa ett stridsvagnskompani. Eller flera faktiskt. Vi kan inte bara ha ett. Utan vi kommer behöva ha mer än så. Framförallt när vi anfaller Danmark som har mycket slättland. Anfalla Danmark kommer vi dock göra sist. Finland ligger nog först på listan i sådana fall. Finland garanteras nämligen av 2 stycken länder som vi redan är i krig med. Jag överväger att sätta igång ett Justify War Goal. Men vi kan faktiskt sätta igång vår justification av Finland och Åland. I alla fall de södra delarna. Då sätter vi igång justification. Visserligen så kommer det förvarna Finland att vi är på väg. Men vi har Sovjet på vår sida. Sovjet är våra allierade. Och vi ska ta en titt om de har forskat fram några bättre stridsvagnar än T-26. Inget ont om T-26 så, men nej. Det har de inte. Så vi kan inte lita på dem när det kommer till... Dessutom har de envisats med att uppgradera sina I-16-plan snarare än någonting annat. Egentligen så borde vi snacka med sovjeterna om PE-8 faktiskt. Yes, I have seen the abilities of the new operations in Siege, but I'm taking a little bit of a break from... stuff siege related, so that therefore I'm doing this Narvik Battle of Narvik stream instead. Får se, vi har tillräckligt många Bofors. Så vi sänker där, och eftersom vi jag trodde jag hade fått tillåtelse av vi hade pausat, det var det. Så vi fortsätter. Bra. Nu har vi rättigheten att skapa den svenska strategiska bombplan i form av PE-8. Och det kommer bli bra. Dock så behöver vi minska produktionen av K-pistar dessvärre. Vi ökar lite där. Vi sätter 2 fabriker på att bygga PE-8. Vår brist på gummi skadar oss dock väldigt mycket där. Sen ska vi sätta 2 fabriker till på. Som ni ser så håller våra brigader redan på att anfalla. Tanken är att vi ska försöka slå ut så mycket av det norska försvaret som möjligt innan vi går mot Narvik. En norsk division anfaller. Förhoppningsvis så lyckas våra soldater slå tillbaka det anfallet under tiden som vi rensar vår rygg. Uppställning! Jag vill ha en bra frontlinje här. Och sen kan vi förhoppningsvis skicka ut lite PE-8-bombplan när vi får dem. Glad you're enjoying StarCraft. Yeah, I know you want to watch, but I'm not really in the mood to stream in English. So as long as you can take me speaking Swedish, then yeah.
Then again, basically all of this is very much... yeah. Basically, I'm saying that the Swedish communist forces during World War II is doing fine in the occupation of Norway. That's basically the gist of it, but I don't have the stamina right now to go in English. You don't have to stay. I know that you're loyal and friendly either way. And I'll promise you I will do more English streams in the future, but this is the rare exception. Så, jag behövde bara ta hand om min publik lite där. Det är trevligt att ha folk som faktiskt hoppar in emellanåt. Jag streamar väl mest för att jag tycker om, i brist på bättre ord, fantasin om att vara en känd streamer. Jag skulle aldrig vilja vara en känd streamer. Alltså det de behöver hantera, nej tack. Men det är trevligt att... Det är trevligt att sitta och snacka med folk som har liknande intressen, gör roliga saker. Bra. Där har vi den armén. Nu ska vi skapa en frontlinje här. En frontlinje som sträcker sig så att den... Och den ska bemannas. Vårt krig mot Finland verkar komma allt närmare dessutom. Vi behöver mer PE-8-or. Jag undrar om inte vi kan övertala Sovjet att ge oss dem i Lend-Lease. Vad tror ni? Tror ni Stalin kommer vilja ge oss strategiska bombplan? Nu erbjuder jag mig att ge Lend-Lease. Tactical Bombers. Nej, de vill inte ge oss några sorts flygplan överhuvudtaget. Kan de åtminstone ge oss infantry equipment? Nej, det vill de inte heller. Vad är meningen med en sovjetisk allians om de inte ger mig krigsmateriel? De har inte ens några bra stridsvagnar. Alright, so we are getting completely hammered on the naval front and we are establishing our front line. We're also preparing for war against Finland, so... Bra, våra engineering-kompanier är klara, vilket gör att vi kan börja forska fram mekaniserade förband. Det är både bra och dåligt, därför att mekaniserade förbanden har visserligen bättre skydd. Men problemet ligger väl främst i... Vi ska också flytta vår fokus till army effort, så att våra armé får bättre förutsättningar för kampen som kommer. Den 9:e infanteribrigaden kommer döpas om till att ersätta den 4:e. Uppfattat! Detta blir då den 6:e infanteribrigaden. Och detta blir den 7:e brigaden. Så. Då skickar jag visserligen de här trupperna åt det hållet, därför att jag vill återta den del av Sverige som de har ockuperat. Vi låter den ena delen påbörja ett anfall mot de norska trupperna. Oh, Bulgarien vill ge oss saker, det får de göra. Vi är på väg på vika, fortsätt anfall! Okej, så vi anfaller fientlig trupp på vårt område. Alltså, produktionen av PE-8 går extremt långsamt för oss. Vi har dessutom norska ubåtar som ställer till och med besvär utanför kusten. Samtidigt som de försöker landstiga både på Gotland och Karlskrona. Men våra nya gardesförband som skyddar städerna låter inte det hända. Dessvärre så är vi utlämnade åt den sovjetiska flottan när det kommer till att försvara själva Östersjön. Och dessvärre är den sovjetiska flottan bra på det.
Så, ni får avancera in där, ni får avancera in där. Tanken är att de norska förband som just nu befinner sig... Vik inte en tum! Just, ah, typiskt, hela, den, hela frontlinjen är besatt av norska förband. Ja, befäl! Uppfattat! Jag tänker stryka orden om frontlinjen för tillfället faktiskt. Då får ni anfalla den punkten på två håll. Norrmännen har förhoppningsvis större problem än jag att förstärka sina förband, nämligen. Det är i alla fall min förhoppning. Vi kommer ta förluster därför att norrmännen har en bra försvarsposition, men... Håll ut, mannar! Håll positionen! Jag tror inte de kommer klara det där. De behöver... Äh, det hade jag fel. De vill göra allt för att bevisa att jag hade fel, helt enkelt. Nu kommer andra brigaden få hålla sin position, därför att... Vik inte en tum! Håll positionen! Vi behöver order! Backa. Vik och backa. Inte en tum! Håll positionen! Jag vet att mina soldaters befäl inte vill att de backar, men just nu är det omöjligt. De måste backa. Vi har tagit rätt rediga förluster i det här kriget. 74 000 man. Men vi får vänta på att de här brigaderna är klara, helt enkelt. Ställning! Order! Vi får se om vi inte kan anfalla fiendens förband där. Vi kanske till och med kan skära av dem, vad vet jag. Om vi låter andra brigaden gå in dit istället för mot bergstrupperna. Det skulle vara bra om vi hade två förband där faktiskt, snarare än ett. Okej, så andra brigaden får helt enkelt hjälpa fjärde brigaden och slå ut norrmännen på plats. Bra! Håll positionen. Och fortsätt anfallet mot nästa norska enhet. Fienden fortsätter att försöka skicka in sina marinsoldater, men de skickar dem mot hamnarna. Och jag har sett till att alla hamnarna är väl försvarade förutom Gävle och Luleå. Och det är just Gävle och Luleå som förhoppningsvis inte kommer bli... Vad vi dock kan göra det är att träna ett gardesförband för Luleå och ett gardesförband för Gävle. Så får vi helt enkelt hoppas att... Åh, titta! Vi fick två brigader till. Nice! Ja. Ja. Således åttonde brigaden. Ställning. Och nionde brigaden. Trevligt. Dessvärre börjar vår manskap ta slut, så när vi väl... När vi väl skaffar våra... Ah, de deltar i anfallet. Bra, då kan vi skicka in trupp för att hjälpa till. Uppställning! Uppställning! Båda ni kan anfalla från den punkten. Manöver! Norrmännen trycks tillbaka över skanderna. Och vi har börjat forskat fram K-pist 45. Som vi senast ska påbörja tillverkningen av. Vi ska också börja forska fram bergsinfanteri. Det var... Vi borde ha gjort det för mycket länge sedan. Men nu har i alla fall norrmännen sparkats ut ifrån svensk mark, nästan. Ja. Vi låter tredje brigaden gå uppåt. Får se, mechanization efforts. Vi behöver egentligen... Ja, vi låter väl... Det är egentligen för sent, för vi har redan påbörjat forskningen på det området.
anfall. Vi ska se om vi inte kan skära av Norge på genom att placera en brigad där norrmännen just nu har en av sina brigader. Det skulle vara fördelaktigt om vi kunde skära av dem. Frågan är bara om det finns brittiska trupper kvar i Narvik. Order! Uppfattat! Avbryt anfallet. Åttonde och nionde brigaden, ni marscherar uppåt. Håll position! Avbryt anfallet. Bra, vi har lyckats skära av fienden. De har en hamn till här uppe i Nordnorge. Men vi ligger rätt bra till för att skära av dem. Det är i alla fall min förhoppning. That's your name. Sex belgiska enheter av, eller enheter från olika länder i alla fall, befinner sig i Nordnorge. Ja, befäl! Uppfattat! Nu så ska vi skicka in andra brigaden. Fjärde brigaden får helt enkelt hålla sig där. Det verkar vara lite av en tävling om vilken av våra brigader som når den där bergskammen först. Jag hoppas det är våra enheter som gör det. I sådana fall kan vi hålla den mot fiendens anfall. Även om vi inte har hunnit gräva ner oss tillräckligt. Jep, fienden anfaller rakt in i våra led. Vilket är fördelaktigt för oss. Fienden skjuts ner och vi motanfaller omedelbart. Vi har dessutom lyckats uppnå det. Grekland vill ha en icke-aggressionspakt, det kan de få. Sen vill vi nog ha bättre ingenjörssoldater. Håll. Vi behöver inte ta den andra hamnen ännu. Det kommer behöva göras förr eller senare. Vart är åttonde någonstans? Åttonde får röra sig dit och understöd... Ja, faktum är att nionde får nog också röra sig dit och hjälpa till att... Hjälpa till med inneslutningen. Det är lite intressant. Narvik har gett mig mer problem än resten av invasionen Norge kombinerat. Jag menar, skulle man titta på historien kanske inte det är så konstigt. Så, den har faktiskt... Tunga bombflyggruppen är vår flyggrupp som flyger PE2. Och de kommer genast börja med ett strategiskt bombningsområde mot Narvik samtidigt som de, allt eftersom de får flygplan. Just nu har vi en lång radda flygplan här. Vi har dykflyggruppen, vi har bombflyggruppen som alla just nu sysslar med close air support. Alltså egentligen så borde vi ge dem uppdrag att anfalla hamnarna också. Samt jaktflyggruppen som agerar jaktsvep. De kan använda... Vi kan skicka in våra planer och köra kamikaze strikes, men det tänker inte jag göra. Våra planer är för värdefulla för att vi ska använda dem till att kasta bort våra soldaters liv. Folkhemmets PE8-or är över målet. Bäva, Narvik! Manöver. Samtidigt så har vi en flygbas här som visserligen är tom, men som jag tycker att vi borde försöka inta likt detsamma. Eller nej, vi väntar på våra förstärkningsbrigader när det kommer till den saken faktiskt. Bra! Gardesbrigader har nu etablerats. Så, 13:e gardesbrigaden. Vi har inte så mycket mer manskap, så det vi har måste räcka. Så, gardesbrigaden klar. Norrmännen anfaller från
Nordnorge från Sydkap, eller nej, Nordkap heter det väl. Men just nu behöver egentligen bara våra enheter där hålla och inte så mycket mer. Åttonde och nionde brigaden är helt otränade. De är inte ens tränade upp till en rimlig nivå skulle jag faktiskt vilja säga. Vilket gör att de kommer vara bra för att hålla linjen. Och det är i princip det jobb vi kommer sätta dem på att göra. Nej, ni ska inte gå igenom fiendeland. Uppfattat! I alla fall inte riktigt ännu. Optimalt vore om vi kunde spärra av hela fjället. Så att de norska försvararna där tvingades bort eller inringades. Samtidigt skulle jag också vilja ta den här hamnen. Men jag tror att ta den här hamnen är kontraproduktivt. Därför att om de skickar in trupper till den här hamnen, så kommer det vara bättre än om de skickar in trupperna raka vägen in i Narvik. För skickar de in dem i Narvik, då har vi ett problem. Den tunga flygbombgruppen kommer bestå av 100 bombflygplan. Det kommer bara vara en skvadron. Eller en flottilj. Faktum är att vi ska minska lite på den så att den har bara 48 plan i sig. Fienden försöker återigen anfalla från Nordkap. Det går så där för dem. Uppställning. Ni får anfalla in där, så får vi se om norrmännen har placerat några trupper där. Ja, alltså om ni vill anfalla norrmännen rakt på därigenom så kan ni göra det. Men jag rekommenderar det faktiskt inte. Bra, vi har lyckats minska norrmännens operationsområde ytterligare. Vi får skicka in er där så får vi se om norrmännen har... Det här var intressant. Norrmännen retirerar. Ja, befäl. Uppfattat. Det är lite konstigt för att den här floden gör att det är lätt för dem att försvara. Fortsätt. Men jag får intrycket att de... Fortsätt framåt! Alltså med tanke på hur lätt området är att försvara. Vi ska se hur det går för vårt flygvapen också. Vi har många uppdrag som utförs. Fienden har inget flyg som ändrar på saken. Vårt luftunderstöd agerar i enlighet med order. Bra. Nu har vi en spricka i vårt försvar här. Och fienden kan välja att ta sig ut via den. Vi har ingenting som skulle stoppa en sådan manöver. Uppfattat! Men jag tror att den kan... Fienden håller just nu på att retirera längre upp på fjället. Så vi ska skicka upp våra trupper samtidigt som vi börjar forska fram stridsvagn M31. Och så ska vi forska fram armor efforts, vilket ger 2 gånger research bonus för pansarteknologi, vilket är faktum är precis vad vi behöver i det här läget. Uppfattat. Ja. Våra trupper angriper, vilket är trevligt. Order. Trupperna retirerar. Fienden retirerar från Narvik. Uppfattat. Vi väntar tills fienden har retirerat i god ordning. När de har gjort det så... typiskt. Vart är ni på väg? Så. Då skickar vi upp 7:e brigaden på fjället. Vi kan faktiskt också skicka dit 1:a brigaden så att... Tanken nu är att det runt Narvik ska befinnas majoriteten svenska trupper. Så, 1:a brigaden har tagits.
det här området, vilket är bra för oss. Fienden anfaller. Fienden har fortfarande ett starkt om. Bulgarien vill inte längre skicka oss Lend-Lease. Vi får se om ett anfall upp på det fjället hjälper oss eller inte. Vi kommer behöva bekämpa norrmännens anfall först, men faktum är att det bästa sättet att bekämpa norrmännens anfall är att skicka in 6:e brigaden för att anfalla deras anfall i sidan. För då blir vår perimeter mycket mindre. Vi tar ytterligare terräng från norrmännen. Och allt är väl. Vi skickar dessutom upp er där så att ni får hålla den linjen. Eller nej, vid närmare beslut så får ni faktiskt hålla. Maintenance Company har... Order. Så då har vi i alla fall stödförband för våra mekaniserade... Trupper. Gå in. Gå in. Fienden retirerar stadigt. Detta är bra. Vi får se här. Vi behöver nog bättre spaningssoldater också för den delen. Fienden har 3 stycken divisioner stående i Narvik. Order. Den här positionen ger dem för stor frihet att anfalla oss. Vi ska krossa trupperna som befinner sig där. Tre brigader borde göra jobbet. Dessutom ska vi fortsätta att rensa fjället. Finnish workers, your revolution is near. Yes, it is. Alla enheter framåt. Norrmännen trycks stadigt tillbaka. Jag inser precis att halva Sverige skulle kunna ha blivit ockuperat samtidigt som jag fokuserar på Narvik och striderna däromkring. Vi kan dessvärre inte röra andra brigaden. Men vi kan se till att 8:e brigaden deltar i nästa anfall. Bäst vore om vi kunde skära av den här livlinan. Men jag misstänker att det kommer kräva åtminstone 2 brigader. Å andra sidan, allt eftersom vår perimeter har minskat så har vi faktiskt fler förband som kan utföra detta. Så svenska armén anfaller. Bulgarien vill ge mer Lend-Lease till oss. Nice, trevligt. Skott kommer! Skott kommer och norrmännen kommer drivas bort från ännu ett fjäll. Detta kommer vara god hämnd för Karolinernas dödsfärd över berget. Norrmännen får smaka på sin egen medicin. Order. Får se hur det går med vår produktion av bombplan. Vi har fått 5 stycken bombplan som bombar Narvik. Förutom vårt nära flygande stöd då givetvis. Vi har också tagit fler skeppsvarv från fienden, vilket är trevligt. Uppställning. Mekaniserade förband finns nu att tillgå. Jättetrevligt. Då kan vi också låta... Vi kan faktiskt fortsätta framforskningen av mobila pansarvärnsvapen. Men nu kommer det lite tråkiga beslutet att vi kommer vara tvungna att skära ner på viss produktion för att tjuvstarta. Oh,
Vad ska vi döpa den till? Folkhemsvagn fungerar ju visserligen, men det låter lite knepigt, så... Stridsfordon 42 döper vi den. Dessvärre så har vi inte tillräckligt mycket olja eller gummi för att faktiskt producera den, så att... Där har vi ju då ett litet problem. Men vi får bygga så många vi kan helt enkelt. Och när det kommer till just den delen så är tanken att vi ska hålla oss lite med... Fortsätt! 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 Vad är värst för de här jävlarna av hårdnackare? Vi vet inte ens vad det är för förband vi möter, men de bjuder hårt motstånd mot 4 brigader. Det är inte bra alls. Jag vill inte att fientlig trupp ska bjuda så hårt motstånd. Pröva ett anfall uppåt där. Nej. Avbryt anfallet. Går det inte så går det inte. Skott kommer! Vi kommer fördriva dem från den här delen av Norge snart nog i alla fall. Alltid något. Intressant nog så håller general Folke Högberg på att lära sig allt om just Bergs krigsföring, vilket är bra. Vi har nu 4 enheter som kan anfalla rakt på. Och en brigad som kan anfalla från sidan. Problemet är att de här brigaderna är utpumpade. Fienden retirerar ytterligare mot Narvik. Vi väntar tills de har retirerat lite till. Uppfattat. 3 brigader får anfalla därifrån. Spring! Spring för i helvete! Spring! Vi rensar fjällen en efter en. Vi har vår motivering klar för att ta hand om Finland. Problemet är att vårt war goal för att ta Finland löper ut i maj. Vi kommer behöva ha ett nytt war goal på maj. Om får se nu här technology. Jag vill se om vi kan dela technology sharing med... Annars så kan vi faktiskt sätta en annan. Vi får se. Construction, factory repair, naval production, construction engineering, army training. Jag tror faktiskt att vi sätter fokus på vår flygproduktion. Alltså vi kan ju förklara krig mot Finland, men om vi förklarar krig mot Finland så inbjuder vi i princip en invasion rakt över vår gräns. Det är inte tillrådligt. Uppfattat. Påbörja angrepp och isolering av... Have a nice day, Lipmate Run. And hope you have a nice Monday too. Thanks for tuning in. Okej, så nu omringar vi helt Narvik. Det är bra. Mycket bra. Frågan är nu om... Jag tror faktiskt att vi avbryter anfallet och skickar ut truppen hit istället. Vi har nu Narvik omringat av relativt svaga enheter. Det har sagt fiendens enheter där inne är rätt svaga. Så våra trupp här får helt enkelt hålla ut. Så skickar vi in en trupp för att ta den här positionen.
Fienden har 6 divisioner där inne. Och tanken är att fienden förhoppningsvis ska få för sig att bränna ut sig något mot de försvarande brigaderna först. Bra. Anfall, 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 anfall. Från alla håll, anfall in i Narvik. Ni kan få vara med. Vi kan tydligen forska lite. Det borde vi göra. När det kommer till pansar så borde vi egentligen skaffa stridsvagn M42. Det var att de är lite bättre. Och den stridsvagn vi har håller på att plocka fram just nu är lite sämre. Men det får bli en senare fråga. Narvik är vårt. Narvik är vårt. Så vi skickar genast er dit. Ni skickar dit. Ni går också dit. Vi måste hålla trycket uppe på norrmännen nu. Yes! Norge har kapitulerat! Norge har kapitulerat! Sven Linderoth has announced that the cowardly Norwegian nation, det stämmer inte riktigt, norrmännen gav oss en jävla fight, could no longer withstand the pressure of the overwhelming presence of Swedish forces throughout the country. The Norwegian government chose to flee the country and has gone into exile. Their main forces have capitulated and Folkhemmet is now in control of their home area. Through the war that remains of the Allies continues somewhere else. This is a great victory for all the Comintern. Och vi fick allt som var kvar av deras krigsmateriel, vilket var inte så många gevär, färre artilleripjäser och inte så mycket av annat. Vi fick deras flotta i alla fall. Vi skickar in våra fartyg där, eller vi skickar in för att hantera de kvarvarande belgiska trupperna i den här hamnen, men mer än så behöver vi nog inte göra. Vi ska också träna upp en gardesbrigad för just Narvik. Och träna upp en gardesbrigad. Vi kan faktiskt träna. Nej, jag vill träna 2 stycken samtidigt för den hamnen. Och sen så skulle vi egentligen behöva träna en för det här området också. Håll ut, mannar! Håll positionen! Fan också. De allierade landsätter mer trupp på det där. Ja. Vi måste ta hand om den där hamnen innan vi förlorar Narvik igen. Vi har lyckats forska fram bergsinfanteri också, vilket är trevligt. Jag tror att vi forskar fram nummer 2. Och vi kan faktiskt också forska fram bättre fältsjukhus faktiskt. Uppställning! Vi låter våra brigader vila ut, men den tidsram vi har för ett anfall mot Finland börjar läppa ut. Jag vill ha den svenska armén på gränsen till Finland lagom tills dess att vi kan förklara krig. Den här armén kommer kunna ta den finska. Håll position! Bara inte just nu. Inte så länge som fienden håller ut här, så vi inväntar ytterligare. Order. Nu landstiger fan danskarna och fan och hans moster på den här positionen för att försöka återta Danmark och norrmännen. Vi behöver allt understöd.
och anfallet avbröts. Vi får helt enkelt hantera den vid ett annat tillfälle. Problemet är att det är för farligt för att bara lämna där. Uppställning! Så frågan är hur vi gör det här. Vi har fått ytterligare en infanteribrigad. Jag tror att vi placerar den här. Vi väntar tills den kommer upp. Och sen får den helt enkelt vara fristående. Den ska dock fortfarande heta 10:e brigaden. Eller för sig, jag ska se om vi inte kan göra någonting kreativt med den. Vi ska helt enkelt skapa en bergsjägarkår. Den kommer fortfarande behålla mycket av det som gör den unik, men den kommer vara bra för att slåss i berg med. Och det ska vara ett litet regemente givetvis. Och då använder vi den här. För att göra om brigaden till en bergsjägarbrigad. Eftersom de i princip redan är uttränade så får de egentligen bara ny utrustning och de behöver bara lite mer av den sorten. Ja. Resten av svenska armén behöver just nu formera sig längst med finska gränsen, så att vi kan utnyttja vårt casus belli. Vi har nämligen inte mycket tid kvar på oss innan invasionen måste börja. Vi har ett war goal som slutar den 6 maj. Och med en bergsjägardivision här så just nu så kan de anfalla åt de flesta hållen. Ooh, det där var knepigt för dem. De börjar få slut på supplies. De har inte börjat landsätta längre norrut, vilket är lite intressant dock. Så fort gränsen mot Finland är bemannad så kommer vi förklara kriget. Ja! Ja, befäl! Bergsjägarna är fortfarande relativt långt borta, men tanken med vår krigsförklaring mot Finland just nu är egentligen att vi ska inte riktigt. Oj, jag upptäckte precis att att Nederländerna och de allierade har landstigit i Sovjetunionen. Och herregud, jag är inte ens säker på att vi vill invadera Finland just nu. De allierade har brutit långt in i Sovjetunionen. Å andra sidan, det bästa sättet att hjälpa våra bröder på också, det är att Polen verkar dessutom ha fått tillbaka mycket av sitt territorium. Jag kanske borde. Polen! Vad har hänt med Polen? Åh herregud, vi kanske borde ställa in den finska invasionen trots allt. Jag menar, titta på det här! Polen! Poland strong!
Det finns inte mycket av Sovjetunionen kvar heller. Jag behöver se hur det går med kriget. Ja, det kriget. Sovjetunionen är fan mig halvvägs på väg att bara kapitulera. Nästa genomspelning kommer bli väldigt intressant, men jag tror att invasionen av Finland får anses vara inställd.